Det är då vittnesförhör med Jan Andersson och det är åklagaren som ställer frågor. Ja, den kväll vi talar om i det här målet då hade du sällskap med Leif Ljungqvist och satt i hans bil, var det så? Ja. Vi var ute och åkte. Ska du berätta? Ja, vi kom åkande så kom vi ut och från Adolf Fredriks kyrkogata där ut på Sveavägen. Kommer ungefär halvvägs på Sveavägen mellan Tunnelgatan och Adolf Fredriks kyrkogata. När vi hör en smäll som jag uppfattar först som en punktering, som ett däck som smäll. Eller möjligtvis en smällare. Va? Vi sa just det till varandra. Kan det vara en påsksmällare? Va? Och när nästa skott kommer då förstod vi att det måste vara ett pistolskott. Det var liksom en smällare. Och då börjar jag se mig omkring mera. Och försöker ta reda på ungefär var det kommer ifrån. När jag ser då i hörnet Tunnelgatan, ja, där den går in så att säga. En man som springer iväg. Va? Samtidigt så ser jag då en person då som står ner på huk och en som ligger. Och en som står i en portuppgång som såg väldigt skrämd och rädd ut. Sen jag höll ögonen på den här mannen som stod i portuppgången där. Han hade en blå täckjacka på sig. Och så började vi då divisera fram och tillbaka vad det kunde vara för varför det var någon typ sån här. Du sitter i Ljungqvists bil har vi kommit fram med. Sitter du bredvid honom där framme då på passagerarsidan på höger sida? När du gör de här iakttagelserna som du berättar om, var är bilen då? Ljungqvistska bilen då? Ja, första smällen, då är vi ungefär halvvägs. Ja, andra smällen. Andra smällen, då ligger vi ligger på inbromsning då. Så att, ungefär 10-15 meter från lyset så att säga. Mm. Det var rött ljus. Och när du ser den här springande mannen, vet du var ni är någonstans då? Du och jag, ja, det är ungefär då som är nästan har stannat till. Ja. Och vad gör ni sen efter det? Eller, ja, vi sitter ju och pratar och diskuterar vad det kan vara om det var typ så här. Ja. Och sitter ni i bilen då som stod vid övergångsstället? Eller? Ja, just det. Och Ljungqvist har berättat om att han svänger här. Ställer sig på samma sida utanför dekorimen. Ja, men det är efter då det blir grönt, slår om till grönt. Ja. Så har vi ju taxibilen framför oss där som också svänger runt och ställer sig på samma sida. Och då menar du att när ni får grönt ljus och börjar svänga, då har den här springande mannen försvunnit. Och ja. Då ser du inte honom där. Ser du några andra personer utöver de här fyra som du nu har talat om? Nej. Inte då när allt på det här sker. Första. Nej, det är det jag menar i det. Nej, inga. Sen kommer ju folk till platsen. Men när skotten avlossas så strax efter det, då är det bara de här fyra du kan se. Ja, just det. Har du någon minnesbild av den här springande mannen? Hur han såg ut, klädsel och något? Ja, ett språng. Va? Och det är det här med om det är en rock eller jacka. Va? Jag pratar mycket om det. Ja, och det i och med att jag bara ser det här ett, två stegen ungefär. Va? Och sen börjar jag koncentrera mig på den här i porten då. Då hinner han försvinna. Men det är mörkt klädsel. Det är mörkt. Ja. Mörka
byxor, smala. Sätter man någonting på huvudet? Nej, såg jag inte. Har du inte sett det eller har han det inte? Nej, vad jag kunde förstå så fladdrade till, om det var håret då som fladdrade till. Så. Din uppfattning är att han är barhuvud? Ja. Men det är ingenting annat du kommer ihåg från den här mannen? Inte just då. Olof och Lisbeth Palme. Har du iakttagit dem någonting? Ja, jag såg ju då att de låg ner. Och så då när vi står och, eller sitter och dividerar hur vi ska göra, om vi ska åka dit eller, då börjar han, Ljungqvist, och larma. Och då ser jag, då strömmar vi till folk då. Har du haft någon kontakt med Lisbeth Palme? Nej. Ja, jag sitter kvar i bilen nu. Ja, jag gick ju ut sen efter ett tag. Jag satt kvar, för jag höll ögonen på den här killen då i blå täckjacka. Ja, han som stod i porten. Ja, just det. Så inte han skulle gå iväg. Jag tyckte han måste ha sett en hel del. Nej, jag hade ingen kontakt med Lisbeth Palme. Ja, tack. Ja, varsågod, jag vill köpa jordbruk. Är det vid den andra smällen som du får uppmärksamheten riktad åt vänster? Ja, jag börjar då. Efter första så sitter vi, då sitter han, om han nu sitter bredvid mig och kör, då sitter vi och diskuterar. Och så kommer nästa smäll, va? Då börjar vi så här, och då såg jag snett då vänster. Är det kort intervall mellan de här två smällarna? Cirka, vad jag kunde uppskatta det till, omkring 2-3 sekunder. Mm. Men är det efter andra smällen då som du får skärpt uppmärksamhet åt vänster? Ja, just det. Då börjar man ju titta vad det är, var någonstans det har hänt. Alltså. Mm. Och är det det läget som du ser den springande man? Ja, men ja, inte precis. Det har väl gått någon... Ja, det törs jag inte säga hur lång tid det gick efter sista skottet då, innan jag fick syn på dem. Men det var inte, ja, 1-2 sekunder kanske. 3 kanske. Tämligen omedelbart då efter andra skottet så är, ja, den här mannen på språng då. Ja, när jag ser ryggtavlan på honom. Ja. Mm. Det där har jag lite svårt att bedöma hur lång tid det gick. Va? Vi satt ju och pratade lite också. Men tiden, ja. Det har jag svårt. Men just skotten, där har jag mer en klar bild på hur lång tid det tog. Mm. Hur tycker du att ljusförhållandena var när du gjorde de här iakttagelserna och tittade? Ja, nu var ju de en bit ifrån på trottoaren så att säga. Va? Där var det väl inte helt upplyst så att säga. Men den här mannen som stod uppe i fönstret, skyltfönstret, eller vid portuppgångarna. Han var ju lätt att se vad han hade för färg på jackan så att säga. Men just klädseln så där var ju svårt därifrån vi. Ja, den här mannen som, ja, var vi i... portuppgången, ja, som vi kallar det för. Ja. Där var det lätt att se. Ja, just det. För där var det ju upplyst på. Men här precis i hörnet utav tunnelgatan. Och ja, de stod, det var ju en bit ifrån så att säga, skyltfönster och utåt så att säga. Så att, exakt vad de hade på sig, det var ju svårt att se därifrån. Mm. Och ännu en gång, klädseln på den här mannen som sprang iväg. Vad säger du om det? Ja, jag tänker närmast på plagg på överkroppen. Ja, det är jag. Om det är en lång eller en kort rock eller en lång jacka, det är... Kan den ha varit knälång? Nej, så lång var det inte. Man såg låren på honom. Jag frågar därför att när du hörde så här i sidan 206, det är ju dagen efter på kvällen. Mm. Hur ska du beskriva den här gärningsmannen? Det är sista stycket. Står så här: den som Jan uppfattade som gärningsman och sprang tunnelgatan mot Regeringsgatan, uppskattad till åldern cirka 40 år. Han var iklädd mörka kläder och Jan är också säker på att han var iklädd en minst knälång ytterrock som fladdrade när mannen sprang. Precis som den varit oknäppt. Här har du sagt minst knälång, ja, ytterrock.
Ja, minst. Men det var ju bara ett dygn efter händelsen. Ja. Tror du att du har sagt så? Haft en uppfattning vid den tiden? Ja, det, just längden är så svårt att bedöma om det var... Ja, om det, ända ner till knäna gick den inte, det kommer jag ihåg alltså. Men just att beskriva just då, det var väldigt svårt, va? Så när det stod minst knälång skulle det vara felaktig anteckning? Ja, för det har jag för mig att ändra på sen efteråt. Mm. Efter en annan förhör så har jag för mig att ändra på det där till att det inte var så långt, va? Det var det första jag liksom sa då, att ner till knäna, men det... Jag ändrar på det sen, kommer jag ihåg, för min minnesbild utav det är att... Den här springande mannen, hade han någon huvudbonad? Nej, det var håret som fladdrade till som jag såg. Va? Det var ingen mössa. Men det kan du säga bestämt, ja, att han hade ingen huvudbonad. Nej, ingen mössa i alla fall. Nej. Ja, du satt sen kvar i bilen och väntade tydligen medan din kamrat ringde. Ja, just det. Sen gick han ur och jag satt fortfarande kvar när han gick ur också. Mm. Hade du någon kontakt med Lisbeth Palm? Nej, jag pratade aldrig. Tack. Jag har en fråga här. Om jag förstår rätt så sitter du i bilen här när den svänger över Sveavägen. Ja. Och gör någon utsvängs. Liknande manöver. Ja, just det. Vi kom väl lite snett där så att vi fick backa och så. Vad ser du då från bilen när bilen svänger, när du ser den svänger in mot Tunnelgatan? Ja, för det första så håller jag ögonen på den här killen då i blåa täckjackan. I porten, ja. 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 Ser du något mer? Ja, då är ju allt folk då som har strömmat till då, så att säga. Då har folk strömmat till, ja. När ni svänger då. Så jag säger, kör rakt mot. Ja, det stod ju redan en bil där då. Som de hade gått ur då, så att säga. De som var i den här bilen som var före eller vid sidan av er, de passagerarna eller de som var i det här, hade gått ur redan när ni kommer fram? Ja, jag uppfattade som de hade det. Ja, de kom ju runt på en gång där. Den här mannen nu som du hade sett... springa iväg in mot Tunnelgatan, förstår jag vad du menar? Ja. Såg du honom i det här skedet? Nej. Långt in på Tunnelgatan kunde du se? Ja, jag såg väl till byggbodarna där som stod där. Till byggbodarna? Den här mannen, den rädde mannen som du talade om, som du såg bort, hon hade blått täckjacka. Ja. Minns du nu andra detaljer i hans klädsel? Nej, det var ju just den här blåa täckjackan som jag... Ja. Ja, tack. Några frågor från referenten. Jag bara fråga, du säger... Det var den här mannen som hade gått in i en port. Ja. Att du höll ögonen på honom. Ja. Det låter som om du var lite misstänksam på den där mannen. Nej, inte på så sätt att han skulle gjort det här. Utan det var mest för att han såg så skrämd ut, va? Och han såg förvirrad ut och jag tänkte han måste ju ha sett vad som hänt den här, just den här som sprang iväg, va? Han var liksom rädd för den här som sprang iväg då, mannen. Ja. Och den var han rädd. Varför hade du då anledning att hålla ögonen på? Jo, för jag tyckte han måste ju ha sett vad som hade hänt, va? I och med att vi hade bestämt oss för att åka runt och titta och se vad som hade hänt där, va? Då höll jag ögonen på honom. Jag såg att han måste ha sett och hört och, ja, vad som hade skett. Va? Så att inte han skulle gå därifrån. Va? Ja. För han var ju på gång en gång och skulle gå därifrån också efter ett tag. Ja. Jaha, då är förhöret avslutat.